Hårdrockshjältarna Iron Maiden har landat. Som vi berättade igår ska de spela tung heavy metal fotboll mot ett svenskt kändislag. Vi hjälpte dem med uppladdningen. It can cross over in a way like soccer crowd are shouting, they've got their banners and they're singing football songs. Well, if you go to like an Iron Maiden concert, it's pretty much the same type of thing. Oavsett hur många som håller med om det påståendet tänker bandet i alla fall göra reklam för sin senaste skiva Virtual Eleven genom att spela fotboll. Imorgon bråkade loss i en hård drabbning när Team Maiden möter ett svenskt kändislag med bland andra Anders Limpar som top forward. Taktiken är hemlig, men Dave Murray vet på vilken position han tänker spela. Right back in the bar. That's my position. Och en rapport från Iron Maiden-matchen får ni naturligtvis imorgon. Så fotboll, svensk, lättfotad, teknisk pop-elegans ställdes idag mot blek, blytung, fabriksosande, brittisk hårdrocksbrutalitet. Iron Maiden! Det var svenska kändisar mot ett förstärkt Iron Maiden. Ikväll möttes de i Fryshuset i Stockholm. Svenskarna öppnade bra med två eleganta mål av Niklas Strömstedt och Staffan Hellstrand. Men trots stjärnor som Anders Limpar och Glenn Hussein hade svenskarna sedan inte en chans. They were playing at a disadvantage from the start because we had so much support from the fans. Det var ju spännande, verkligen. Du verkar ju mer medtagen än dem. Ja, man gillar ju dem, som man säger. De är ju överlägsna alla andra band, både på fotboll och på att spela musik, måste jag säga. When we got used to the surface, it was better for us, you know. So. But it's a good game. Är du överraskad att de var så bra? Nej, faktiskt inte. Jag vet att engelsmän, de har det här i blodet. Det är kultur för dem. Alla engelsmän kan spela fotboll och det visar de här idag. Men uppgifter om slutresultatet går isär. Iron Maiden vann, men om det var med 18-10, 18-11, 18-12 eller 18-13 är inte helt klarlagt.